Känns som att det är Isak och då kör vi The Bridges med er. Det låter som en nörd. Hedvans Isak här. Tjena sammans, det är Isak här och idag kör jag The Bridges med min lilla brorsa här, ja, så jag och han, vi är bros. Så du får förklara hela gamemodet faktiskt. Det man gör är att man minar innan tills så här bron kommer upp. Så ja, och det kommer, ser ni här, 9.4 minuter står det, så ja. Och man får inte nudda vatten, då dör man. Det låter som Isak liksom. Det är så jag tycker det är så ja, så ja. Så ja. Alltså jag kollar inte ens på han. Nej, inte jag heller. Men kolla. Det är lite på det. Fel med det. Ja, jag vet. Ha, fel med att kolla på Justin Bieber. Säg något. Fel med det. Vad fan baby, för Pepper söker? Baby, baby, baby. Baby. Baby, baby. Nej, du. Du får sjunga, fast inte jag, för jag sjunger så bra så YouTubes lilla program kommer märka att det här är en copyright-låt. Det jag sjunger. Det är ingen copyright. Man kan sjunga copyright alltså i 30 sekunder utan. Man kan typ ha copyright-musik i 30 sekunder utan att. Ja, utan att. Så man bara pausar lite så man fortsätter vad. Och jag förkyld. Varför sparade fan guld på mig? Här sparade Iron, tack så mycket. Herregud, vad fan Iron, jag är rik! Du är rik. Jag ska ändå till Minecraft, han är så galen på guld. Det han hade liksom butterkidden, du vet. Butter. Jag är ganska förkyld. Det sagt, då betyder det att min röst är ganska dålig och så. Och ja. Och ja, ifall ni märker att det som ni har märkt så kommer säkert inte upp några videos. Och det är för att Danne och Axel hade aldrig upp några videos. Och jag bor varannan vecka hos min pappa och min mamma, för de är ju skilda. Så ja. Och sen får ni skriva i kommentarerna för ni stör er på att det inte är så bästa grafik när jag spelar. Jag kommer köpa en ny dator, vilket jag med kommer göra. Jag kommer köpa en ny dator, fast det kommer ta ett tag för... Frågan är hur tiden, alltså, när vi kommer köpa. Det är faktiskt ett problem hos mig med... jag kommer samla till en ny dator med... jag fyller snart också år. Jag kommer inte skriva mer pengar, kanske lite bättre suspend. Jag tycker det räcker. En del får kanske 5000, men jag tycker faktiskt för bortskämt. Om de vill ge mig då får de en, alltså jag tycker 1000 spänn räcker. Ja, och en dag så, för jag får 100 kronor i veckan. 100 kronor i veckan? Du får 0. Jag får 0 kronor i veckan och 0 kronor i månaden. 0 kronor i året. Nej, jag får pengar lite av ändå min farfar. Min farfar är den enda jag får pengar ifrån. Ni får man ta bort så här julafton och min födelsedag. Väl. Diamonds! Yeah! Jag break like irons. Så, glöm inte att subscriba på Isaks kanal. Gud! Nej! Sack! Du kallar mig fortfarande Isak, men... Alltså jag fattar inte varför alla kallar mig Isak för. Men det är Isak som låter likt Isak. Så, alla som kollar på den här videon säger Isak. Fuck. Det är demokrati, man får säga vad man tycker. Inte får man förnedra någon. Jag found our diamonds. I found diamonds. I found our diamonds. Jag också hittar diamonds. Do you wanna? Två diamonds. Diamonds. Vad heter det? Låten, text och musik. Med Zack och Isak. Så nu börjar låten.
Isak är Isak, Isak. Vad sjunger jag fan om? Vad fan? Hålla käft! Hålla käft! Håll käft! Håll käften jävel! Ja, jag har nu råd till fullständigt som det ser ut och Diamond Sword faktiskt är det bra. Det är min, vad är det, typ tredje gång och utan gameplay. Ja, på grund av en del saker följt fick Isak damm på mig. För att han inte tog ett kit, vilket jag är oskyldig för. Nej, för att jag inte tog det. En ansam för Isak för det. Hela ska jag... Du mobbar mig. Bete dig normalt. Vad är normalt då? Ja, normalt. Ja, det är en bra... Jag ser dig. Kastlatan. Jag tror någon tar saker ur din ugn. Ja, jag vet. Någon... Varför... What the fuck? Han tar alla min iron! Jag vet. Tror jag. Jag vet, jag, alltså, inte att jag har x-ray sånt där och kollar. Jag bara gissar. Vet du vad jag ska göra då? Då ska du mina under hans fötter så han ramlar ner i the void. Går det? Sa du? Ja, det går. Det kan heta bedrock. Nej, det finns... Du kan mina ner till the void. Ja, det går faktiskt. It is the void! Ja, faktiskt det är det låta om vad han skulle, eller han. Behöver du boots? Sorry? Behöver du boots? Ja. Okej, jag gör åt dig ändå, alltså exakt då. Här, jag minar till dig. Hur är det med the void? Ramlar du ner? Jag respawnar nästan. Vart är det? Jag är här. Vart är Isak? Jag ska höra det här. Det är bara vi liksom motståndare. Vart är du? Finns det någon procents chans alltså att diamonds kommer? Jag menar iron. Här är jag med. Vatten. Här boots. Har du mat? Va? Nej, jag behöver. Kan du ge mig äpplen? Jag har inga äpple. Har du... Gud, säg inte att du inte var äpplekittet. Nej, jag är inte det. Alltså, gud. Jag är berserker. Gud, så dålig. Så dålig. Så, ni är full iron. Yes, it's a quickly. Så, nu går vi upp typ, eller vad ska vi göra? Det är 2 minuter kvar, så jag tycker vi borde gå upp eller något sånt där. Jag är uppe. Jag letar efter något mat. Jag känner mig som en satellit. Som en satellit. Högt upp i det blå. Satellit. Hålla käft. Alltså du, min pappa, han lyssnar typ på Tadjärn Sol förut. Jag lyssnar på... Och då började jag gilla såhär Tadjärn Sol när jag var liten såhär. Satellit. Så jag liksom lyssnar på det hela tiden. Man går bara i skolan bara liksom bara säger, vad är era favoritlåt? Jo, är det låt där då? Ja, satellit. Yeah. Oh, som en satellit. Högt upp i det blå. Satellit. Oj då. Det kan finnas copyright. Så jag sjöng i alla fall kort här 30 sekunder säger vi. Zlatan, åh vad cool det är. Åh, det är Zlatan Ibrahimovic. Uppe det blå. Jag hittar många kycklingar där. Jag behöver mat. Jag grillar mycket också. Jag är blacksmith typ. Det vänta, varför ska jag ge dig mat? Jag behöver mat, jag kommer starva. Sådär. Är det... Här ger jag mat till arbetare. Kom här. Boom. Mat till bra arbetare. Som har jobbat och kämpat hela dagen och slitit ihjäl sig. Jag har inget. Ja, jag sätter in kol. Den här killen kommer typ ta allting. Ja.
Du, brorna har öppnat. Är det? Här. Du får klicka. Ja, oh, äpplen. Zlatan! Eller ska jag ge honom någonting? Ja men ge han, han gav oss äpplen. Eller han har äpplen så han behöver inte. Du! Kom. Vi behöver komma till mitten. Fast akta, folk kan skjuta oss. Eller nej, gå inte till mitten förresten. Ja, så många folk kommer vara där. Kommer du? Vart är du? Du går fel av, du får inte attackera på dem ensam. Det där jag gör. Jag laggar så skit. Den där sämre världens sämsta connection gör jag, men alltså jag fick plocka till kitsen. Det gör jag laggar piss. Det känns bara så. Eller? Samhällstid. Upp i det blå! Okej, kom nu. Vänta. Isak. Den, alltså på mobilen fanns det förr och heter Sten Armor. Va? Vem fanns det på mobilen Sten Armor? Det vet inte om det finns fortfarande spel. Hey, fuck, är det ska jag springa här mot mitten? Vänta, jag ska ta mushrooms. Ja, jag är här vid mitten. Det ska jag, haha. Iron Armor. Oh, grabbar, här var det lite slagsmål. Ah, Sibanga! Ba-ba-ba! Jag är här i mitten. Jag har styret här. Jag har ett D-svärd till dem du vill ha. Jag har redan en D-svärd. Hade inte du D-svärd? Jag följer dem du vill ha. Jag också följer dem. Jag tar med mig lite armor till mina teammates. De verkar inte förstå vad det här är. Jag har pilbåge så. Åh shit, han har massa saker. En diamond pickaxe, det tar jag gärna. Ska jag ge lite saker till våra teammates? Är han med oss? Vänta. Man kan inte röra sina teammates, visst? Nej. Jag ger honom, ta. Jag gav honom för Lyron. Nice. Vet du vad man kan göra med soup? Du får generation i några sekunder med soup. Några sekunder? Ja, några sekunder. Ja, ah, det är fan OP, ja. Jag liksom MC PvP, ja. Du, har du arrows? Nej, jag har bara 36. 36 vad? Arrows. Jag tog det. Du får 9. 9. Jag ska bara med det här. Nu får du nöja dig. 14. Ja, jag har 22. Jävla snål du är. Snål. Jag har 14 och du har 22. Bra matte du är. Bra matte. Du sa att du var 14 nu, att du var 22 och jag har 14. Jag har 14 igen. Bra på matte. Jag ska ge dig ett A. Jag har en A i matte. Och bra. I alla fall, säger vi. Den här killen då nere. Jag lovar, jag fick se. Är han med oss eller inte? Jag ser inte. Jag är så jävla dålig pinsam också. Vad är målet här nu? Ja. Är du? Vad? Det är en kille här. Platt. Man ska inte heller på vatten heller. Nej, du får inte nudda vatten. Nej, det ska man absolut inte. Där ser jag folk. Inte för att jag har en expert med det. Sa du? Jag ser folk. Kommer. Det där är typ som HG. Alltså kompass. Där borta. Ja. Han sneaker nu. Jag har diamond pickaxe, kom. Kom.
Ja, jag ska falla så. Det är som LCPVB, exakt. Du, det är asmånga här. Vart är du? Kommer du eller? YOLO! Vad fan, ni tar ju fel väg. Ja, men fel väg med bra, med bra gjort. Gud, vad cyklar. Kiki. Du vet Zlatan. Jag tycker det var planerat. Alltså jag tar alltid det där från Big PPX. Ivan. Nice. Alltså det där var väl vårat första try med vårat game. Ja. Ja. Alltså det var ganska easy egentligen. Easy. Men 10 likes för den här videon om vi första sån här om man tänker bort alla fails och så. Det här är ett riktigt game och ha det så bra och hejdå. Så ja, ja, samma sak här. 10 likes hoppas jag. Om ni är snälla. Så är det och ja, för jag kommer filma lite mer jag kommer filma lite mer minigames nu för tiden, för det är bara lite roligt tycker jag. Sånt. Och jag hade också tänkt att börja sälja så här banners, Minecraft banners sådär för jättebilligt, typ en halv eller en dollar eller sånt där. Så ja, något sånt. Så ja, det är bara att skriva i description ifall ni vill ha en banner eller sånt där. Så ja. Skriv i description. Ja. Så vi ses i nästa video. Annars får ni ha det bra. Subscribe för att ni inte redan gjort det. Och tja då.